Nummer 9. Punkten negativ 2, 3 ligger på en rätt linje med riktningskoefficient k är lika med 0,25. Bestäm koordinaterna för en punkt på linjen. Jag skulle vilja att vi löser den här först. Algebraisk och sen grafisk sen. Så jag går tillbaka bara på den här nu då. Jag har den, så jag har bara förberett den. Okej. Vi tittar. Hoppas att vi klarar det. Så har vi y är lika med kx plus m. Så har vi 3 som är y i den punkten. Och har vi en fjärdedel som är k. Det blir med negativ 2. Plus m. Ser att den här är en halv. Så 3 är lika med en halv. Helt enkelt. En halv. Negativ en halv. Plus m. Plus en halv. Plus en halv. Så den här är 0. Så har vi m är lika med 7 halvor, alltså 3,5. Och då, när man har dem redan, så har man, det blir lätt för oss att bestämma. Y är lika med en fjärdedel x plus 7. Oj. Ja, precis. 7 halvor. Och då, det är jättelätt. Om ni sätter in 0 där, då har ni 7. 3,5. Så en punkt kan vara 0 och 3,5 eller 7 halvor. Och det är jättemånga punkter där. Ska visa till er hur det skulle gå tillväga grafiskt. Här. Vänta. Här har jag min. Ska vi ta transparent. Så här. Så har jag. Här då. Ska vi titta på den här. Som vi så att vi har 2 och negativ 2 här, 3 där. Och jag ska titta, jag ska göra så här. Så, negativ 2, 3. Så är det där punkten. Där. Skulle gå upp en 4 steg där. 1, 2, 3, 4. Och ett steg upp. Det betyder en fjärdedel där. Och alla dessa punkter. Så. Vad var det vår punkt? Som ni såg här nu då. Från den där punkten. Och så ser ni att vi har. När x är 0. Det är 3,5 där. Och ni kan naturligtvis ha 2 och 4. Och 6 och 5. 1, 2, 3. Ja. De punkterna. Och jättemånga punkter till. Här är det punkter också. Om vi vill använda det. Där är punkten. Och där är punkten. Och där är också punkten. Och där är också en punkt. Och där är den som vi har nämnt. Och där är också en punkt. Oändlig punkter. Det är jättemånga.